Ja, under hela våren har massor av människor bänkat sig framför tvn på torsdagar för att försvinna bort in i Mandelmans värld på Österlen. För det verkar vara en sån där längtan som alla bär på. Men alldeles strax ska vi prata om hur livet är på en gård. Det kanske inte alltid är som det ser ut att vara. Nu ska ni få en introduktion så ni kan känna känslan. Jag heter Gustav Mandelmann och det här är min hustru Marie. Det är flera på gång här. De piper. Vi flyttade för 20 år sedan ifrån vårt storstadsliv i Stockholm till den fyrlängade gården Djupadal på vackra Österlen. Vi hade en dröm om att bli ekologiska självhushållare och har allt sedan dess i med- och motgångar närmat oss den. Hur kan man ha sån otur? Ja, det kan man ha. Ja, härliga bilder. Välkomna hit, Marie och tack. Gustav Mandelmann. Tack så mycket. Vi har ju precis, och det gjorde ni också, tittat på bilder ifrån Ebola-katastrofen i Liberia i Monrovia. Och det blev en enorm kontrast till de här bilderna. Ja. Och jag tänkte på att Stefan som berättade om sitt arbete, han sa att när han kom hem så åkte han till sina föräldrars bondgård och högg ved. För att läka. Ja, men det förstår jag. Ja. Ja. För det är någonting som händer när man så ser den här miljön, verkar det som. Både besöker det men har sett det på tv. Mm. Något ursprungligt som vaknar till livet. Ja, det är något som går det igång. Det var det som det gjorde för er för 20 år sedan också. Absolut. Ja. Det gör det, vad tror ni att det handlar om? Ja, kanske kärlek till jorden. Mm. Till att få känna att vara mitt i det och handgripligen ta tag i saker. Ja. Man har ju sett att människor läker, alltså utbrända människor, då, när de håller på och planterar och sår. Precis. Och ser att liksom livet... Gör något på sätt och vis enformigt länge, ja, liksom. Som i veden eller planterar. Mm. Eller... Ja, det gillar jag, alltså, att göra sånt. Mm. När tankarna får löpa fritt under tiden. Mm. Det är och fantastiskt inte känna sig stressad. Nej, precis. Bara man inte är stressad så är det jätteläkande. Mm. Men så är det ju inte alltid för oss. Tänkte säga, för att om man har bott på landet eller varit på landet lite mer än bara på besök och ta en kopp kaffe som man kan göra hos er eller köpa ekologiska tomater så vet man att bakom allt det där ligger det ju jättemycket arbete. Absolut. Ja. Ja. Och då är det skönt att vara två och dela på på det där också. Planeringen. Jag är usel på att planera. Och du är den som planerar. Mm. Ja. Det som inte syns men ska göras, du vet. Till exempel nu tidigt på året och våren. Då är jag liksom inne just till de här monotona jobben som är så... Vad pågår nu då? Till det är till exempel att röja uppe på backarna och göra fint. Och hugga ved, vet du. Och hugga ved. Utan att ha någon stress på sig. Mm. Jag gillar att göra sånt där man gör många gånger grejer samtidigt trots allt. Mm. Just att man gör fint i beteshagarna, går med motorsåg och röjer. Samtidigt så får man ju då vedämnen. Och så blir det ett väldigt tydligt resultat. Ja, exakt. Ja. Man känner sig så nöjd och kanske går man dit en extra vända på kvällen och bara tittar, vad jag har gjort, det här har jag gjort idag. Men det är ju lite intressant. Ni var ju urbana människor. Bodde här i Stockholm i innerstan. Och försökte odla så gott det gick på balkongen, om jag inte minns det. Ja, precis. För det var lite där det började. Ja, men vi hade en balkong som var ungefär stor som det här lilla rummet här. Och där hade vi äppelträd och vi hade smultron och fläderbuske och en liten maskkompost sådär. Och helt plötsligt kände jag att det går ju inte längre. Balkongen räcker inte. Nej. Och innanför på parkettgolvet hade vi snickarbänken. Mm. Förstås, en sån här Sjöberg, en sån här klassisk. Och du hade väl från början tänkt att bli läkare? Ja, just det. Mm. Min pappa hade tänkt det i alla fall. Nej, jag spelade med ett tag. Men där. Vad var tanken på att du inte gick den banan då? Var det lite grann mer att det blir instängt liv, eller? Ja, just det. Jag kände mig väldigt, väldigt instängt i fyrkantiga, trånga besöksrum, patientrum och sjukhuskorridorer. Det var faktiskt jättejobbigt. Jag tror och så träffade jag Marie den Jag tänkte ju säga det. Jag tror att det är viktigt att man är två. Ja, men det så kan är bli det. Väldigt tufft om den ena bara tycker att det här är underbart och den andra längtar därifrån. Nej, det tror jag. Vi hade aldrig klarat det om vi inte var två. Nej, så är det. Och Maris, du såg att jag inte mådde bra med det där. Mm. Precis. Och det var tack för det, Marsha. För jag hade nog gått under i någon korridor där. I en kulvert och inte kommit upp igen. Nej. Alltså, för jag längtade så mycket att vara ute. Jag tycker om att vara Det var sån skillnad. Du kom hem ifrån, du jobbade på Huddinge där ett tag liksom och
Och du var liksom så låg liksom på något sätt. Och så kom du hem och så fick du börja liksom gräva i jorden. Ja. Och, ja, precis. Då mådde du bra. Liksom. Jag upplevde många gånger att man började i fel ända också. Mm. Alltså som Candice, jag kommer ihåg att vi var på thoraxkliniken på KS. Alltså ett fantastiskt ställe om man är dödssjuk, men kanske som ung läkare. Det var jättejobbigt att se. Jag kände att jag ville börja i andra änden av livet. Liksom. Med det friska och förebygga sjukdom istället, om man säger. Sen är det ju så på er gård att det händer ju stor dramatik där med djur. Vi har plockat ut en vild som många har blivit berörda av. Också vi i kontrollen har ju tittat på det här. Och det handlar ju om, som det är i livet, att ibland går det bra, ibland går det mindre bra. Det här handlar om en tacka, ett får. Vi ska titta. Det är inte lätt att adoptera lamm för att tackor är väldigt kräsna och de känner lukter, så det gäller liksom nu att ta det döda lammet och smörja in det här lammet ordentligt med det och så stoppar de i säcken tillsammans. Det är alltid väldigt bra idé att försöka adoptera över ett flasklamm till en mamma. För har man sett en tacka som går och sörjer sina lamm så är det är så hjärtskärande alltså. Tänk att de alltid blir så ledsna. Hej på dig! Där ligger den. Oj, oj, oj. Ja, kanske, precis. Jag vet inte om man måste förklara, men hon hade precis lammat. Ja, precis. Och så lammet var dödfött. Ja. Det hade inte ens kommit ur hinnorna liksom, och vi sov. Och då får man liksom ta chansen att när man har fått ett flasklamm att försöka adoptera över det. Och det är ju en win-win-situation liksom. Också att, och den har inte haft en mamma då utan är uppfödd på en nappflaska. Precis. Och det är den du kommer med där i säcken. Ja, så måste gömma den liksom så tackan ser den. Och sen så gäller det liksom att blanda de här, döda lammet och det levande lammet. Så och att hon liksom blir det? Alltså, du stoppar ner dem i samma säck. Så att de luktar på samma sätt. Sen. Precis. Och så att hon tackan blir förvirrad också. Så man liksom får lura henne lite grann. Vi har ett klipp för att visa hur det går sen. För det är inte helt säkert att det fungerar. Nej, precis. Men vi ska se hur det går. Nu tror jag vi kan ta in henne. Gud vad bra. Ja. Oj. Förhoppningsvis så tror hon att sitt förra lamm har återuppstått helt enkelt. Nu tar jag snabbt bort den här säcken. Ja, fasen, det är inte alla, alltså det finns maskrosbarn överallt ju. Alltså, det är jättebra om man har mamma och pappa och som bryr sig och så här, men det finns faktiskt andra sätt att överleva också. Hon är lite tveksam om vad det här är, men det ser bra ut. Maskroslamm finns det. Hur gick det då? Ja, men det gick bra. Hon tog den till sig. Hon var lite tveksam där i början, men den här gången gick det bra. Det är faktiskt inte alla gånger. Men hur ledsen många blir man när sånt här händer? Man fäst i sovjur. Man blir ju superlycklig när det funkar, ja, det förstår jag. Och väldigt ledsen när det går Men då har man ju trots allt gjort sitt bästa. För det är sorgligt att en tacka som får gå en hel sommar och hon har mjölk och allting och inte kan få gå med sitt ett lamm den sommaren. Det är sorgligt. Och så är det sorgligt för lammet också. Som man gör. Det är väldigt lätt att romantisera det här livet. Och man blir ju helt lyrisk när man ser de här bilderna. Det finns någon slags programmerat i oss, tror jag, långt tillbaka. Att det här är vad man längtar efter. Och samtidigt så ska man verkligen gilla att hugga ved och gilla det här livet. Och det gör ju vi. Och det gör ju det. Så är det så att det känns inte som arbete, utan att man går dit och gör något som man måste och sen till hem. Alltså det där, alltså hela vårt liv vävs ju ihop i det där. Liksom, så att vad som är vad och vad som är fritid, nej, det vet man inte. Nej, men precis.
Och barnen, vi tänker nog inte så, eller det gör vi ju inte egentligen. Det går vi inte tänker till liksom inte i semester och arbete och den veckan ska vi vara lediga. Mm. Det gör vi, det har vi valt bort. Ja. Och det blir en väldigt... I princip så blir ju allt arbete. Ja, samtidigt så är det mycket lustfyllt också. Ja. Allt hobby eller allt arbete. Ja, liksom precis. Det går hand i hand. Precis. Ja. Barnen då? Det är inte säkert att alla barn gillar att leva så här. Nej. Det vet man aldrig. Nej. Hur har de, helt olika förhållanden till faktum det här livet? Faktum är att våra barn var aldrig med när de var tonåringar. När de var kanske 10 år, då var de med så där lite grann på roliga saker. Mm. Det var de. Och sen blev de tonåringar. Och det är liksom en lång istid. Stängt för ombyggnad, brukar vi säga. Och då vet man inte om de kommer gå i era fotspår. Nej, gud, det men tror nu man har vi liksom 3 som har kommit ut på andra sidan. Ja. Och så fort de kommer hem så sätter de på sig arbetsbyxorna och så kommer de ut och bara älskar att hjälpa till. Eller egna projekt. Men egna projekt också. Sådär. Ja, det är jätteroligt. Helt plötsligt så är det någon som har varit iväg och köpt någonting eller beställt massor med fröer och grävt en egen rabatt. Det är faktiskt jätteroligt. Då blir man lite, då klappar hjärtat lite extra. Är det en dröm ni har att de ska ta över? Är det en sån här inneboende dröm? Man tänker inte så riktigt. Ja, jag tänker då att jag tycker det är häftigt om det om kan få... Om skulle vilja det. Ja, men jag vill... du så? Ja, någonstans. Ja, men jag tror ju på det här att liksom, det är lite, det har jag i mig lite det här. Det är superhäftigt om de... inte göra samma sak. De kanske inte har ett kök och öppet. Mm. Men de kanske fortsätter att plantera och sätter frön och kommer att älska platsen. Men vi har ju andra projekt till exempel. Ja, men som att göra böcker. Ni gör ju böcker med och både recept och där är ju barna också inblandade. Mm. Och det är dotter som är en av era döttrar. Ja, en av våra döttrar, Tora. Hon har ju liksom tecknat de här illustrationerna i våra böcker. Mm. Men även till tv-programmet så har ju hon gjort den här introduktionen. Mm. Liksom, den här lilla... Jättekul, verkligen. Och så Disa, ena dottern, hon har varit med och fotat en del foton. Mm. Och Aron är med och hjälper till och läser och med datorerna. Ja, det är kul. Hörrni, hur var det när ni träffades då? Det är ju så härligt att höra. Ja, men det är väl alltid roligt. Det är väl alltid roligt att höra att träffas. Det kan jag också tycka. Ja. Men hur träffades ni? Ja, men det var så underbart ställe. Liksom i Bohuslän, i norra Bohuslän, på en målarskola. Och jag hade liksom lyckats komma bort från min... Medicinutbildning. Jag tog ett uppehåll för att måla. Jag satt mest och ritade och kluddade i mitt anteckningsblock på KI faktiskt. Så jag har gjort många uppehåll. Jag har gått på många, hoppat på igen. Du satt och drömde där när du egentligen borde anteckna. Och så var jag lite, liksom, alla mina kurskamrater, jag tyckte de var så målinriktade. Mm. Och det var inte jag. Liksom, riktigt. Vad hände då när ni träffades? Ja, men jag var ju nere på Gällesborgsskolan. Eller, jag jobbade i ett stenhuggeri och höll på att jobba i sten. Och så kom du där också som terminselev. Ja. Och sen så startades det upp någon balalaika-orkester på kvällarna. Det var ju väldigt trevligt. Och, ja, vi båda spelar och sjunger lite grann sådär. Och sen, det ena gav det andra. Ja, så och så sparar det klick eller pang. Eller ja, ungefär. Ja, hur lång tid tog det innan ni identifierade att ni hade samma längtan till... Just ja, men det var väl det vi kom på ganska snabbt. Uh-huh. Vi gick promenader och så började vi liksom redan där drömma om saker och ting. Ja. Oh, gud, det hade varit roligt. Mm. Och då insåg vi väl att vi hade det här drivet tillsammans att skapa saker. Men hur bra och det var så härligt när du också ville. Ja, jag förstår det. Vi skulle slå våra påsar. Ja. Men alltså det här att hålla på med jorden och att plantera och få det att gro och ogräs och insekter, det är ju väldigt mycket man ska lära sig. Mm. Var det mycket misstag? Det fröet grodde någonstans där också. Det var nämligen, fanns ett jättefint kök där på Gällesborgsskolan. Ja. Jo, kom du ihåg det? Liksom? Ja. Mm. Alltså det här öppna köket som alla man kunde sitta på kvällarna och spela och umgås där och god mat. Och, och så direkt var ju tanken på att odla också. Vi pratade om att starta någon slags liksom målarskola med... Med odling? Med odling och lite sånt där. Alltså vi hade planer för gården där. Det var ju liksom... Lite grann ihopbyggt med lader och ett jordbruk. Men det kunde ju aldrig bli något där, för de ville inte sälja något. Men det fanns ju ändå, det fanns ju i våra rötter också. Jag menar, både din mamma och pappa och min mamma och pappa, de skaffade jordbruk på äldre dag. De hade den drömmen. Mm. Och jag tror att de strävade efter det och så skaffade de jordbruk. Och det där fanns ju hos oss också. Men vi har ju fått jobba med det hela tiden. Mm. På ett annat sätt kanske. Och ni har servering och en bod där man kan handla
Ja. Dagens skörd. Ja, dagens skörd. Och jag har ju varit där, så jag vet precis hur det ser ut. Och det ser så där ogräshärligt ut. Ja. Alltså det bara växte så att man... Och inte så, ja, inte så där pedantiskt ut. Nej, det var väldigt så vilt och lite galet ut, men väldigt vackert. Mm. Ja, men det händer ju någonting liksom från midsommar någon gång. Och det börjar bli varmt där i dalen. Då växer det bara tusan på alla ledder där. Mm. Plötsligt det blir en explosion av blommor. Är det bra att det inte är... För man, om man blir för mycket pedant när man håller på och odlar, då kan det här bli övermäktigt, tänker jag. För ogräs växer ju bara hela tiden. Om vi skulle bli jättebra på allting vi gjorde så skulle det inte bli så bra, tror jag. Nej. Vi gillar att göra lite allt möjligt. Lite av det och lite av det och lite av det. Och i helheten blir det bra. Ja. Ni är ju som ni... Jag förstår och märker att ni fungerar väldigt bra ihop, men det kanske beror på att ni är olika bra på olika saker. Ja, det är det. Hur skulle ni beskriva varandra? Inte bara på vad ni är bra är. Hur skulle du beskriva vad det är? Det gäller ju att man... Ja, när det gäller att jobba och sånt där. Ja, då... Nej, men du är målinriktad och får till saker och ting och kan göra klart saker. Det tycker jag är väldigt skönt. Det gäller till exempel varje dag att vi får fram en trädgårdstallrik som vi kan servera. Och du får ihop helheten där, det tycker jag. Det är samma när vi har gjort böcker också. Jag kan skriva texter, men jag kan också fara ut i rymden och hålla på en stund där med texterna. Och då får man... Nej, nu måste vi göra klart här. Nu måste vi få ihop en tallrik här som vi kan servera imorgon. Och men du har ju väldigt mycket energi och vill påbörja grej efter grej efter grej. Om jag bodde själv då skulle vi alltid kunna öppna någon gång. Vi skulle inte bli klart i det. Det skulle vara... Men det är ju något positivt. Ja, jag måste säga. Utan den energin så blir det inte heller nya projekt. Nej, precis. Nej, precis. Så det är jättebra. Mm. Ja. Men djuren, intresset för djuren, det har ni båda två också. Ja, alltså klart ju. Ja, vi tycker ju om djur som är ute och liksom får uppleva... Så där. Vi tycker djur ska vara ute. I sin rätta miljö. Jag lever ju Astrid Lindgrens filosofin på något vis. Att griseknoar ska vara... griseknoar ska gå ut. Alla vet att de trivs bäst ute, och det ska de vara också. Ja. Och ankor ska trivas i dammarna, och de gör de också. Och hönor ska gå och picka lite varsnans. Det är så roligt när en höna går på vägen och kommer kunder och måste stanna in för en höns på vägen. Sånt är roligt. Ja. Att de... Det är ju väldigt mycket Astrid Lindgren, för hon älskade ju den här miljön också. Och många människor har nog älskat hennes böcker för att de handlar så mycket om det här. Ja, precis. Kärleken till landet och djuren och jordbruket. Ja, precis. Jo, men det sitter det på något vis, det får man i grundvattnet här på i Sverige kanske. Saknar ingenting av livet i staden? Alltså det var en härlig stund också. Det är inte så att vi, alltså Bondegatan på Söder, var härligt att bo där några år. 4-5 år så där, och vi dagis och barnen fick kompisar och vi träffade föräldrar. Alltså, alltså det var roligt, men nu har vi lämnat det. Och, men är du som är tveksam? Nej, men alltså det är roligt med de kulturella liksom, utmaningarna. Kan jag, de människorna man träffar kan det också vara skönt. Och nu tänker jag lite grann när ni bara är här. Har ni folk som hjälper er? Ja, men då är Tora där hemma. Ah. Och så har Akram, en pojke från Afghanistan, som vi hjälper nu med boende på gården. Som är där och ser till att djuren klarar sig. Så. Han håller ställningen där tillsammans med Tora just nu. Och nu blir det snöbus just nu i natt här. Så Joel behövde inte gå till skolan. Nej, han i morse. Fantastiskt. Och ni var härligt. Jag tror att det finns något djupt i många av oss. Men man ska veta att man ska gilla och kavla upp ärmarna och gilla och göra de här grejerna som ni beskriver. Ja. Och man önskar också att alla människor, även som djuren, ska få hitta sin rätta plats och element. Så verkligen. Vad roligt att ni kom hit och lycka till. Det blir säkert en säsong till, det är helt övertygad om. Hoppas det. Tack ska ni ha.